Jag tänkte bjuda Olle på en 100K-resa. Jag är vit. Resa vänta, ifrån detta sketna landet. Vänta, jag har en fråga. Varför är du då brun där nere men inte i ansiktet? Hej babes, hoppas allt superduper bra med er. Jag och Olle har bestämt oss för att resa i studentpresent, för jag tog ju studenten i... Studentpresent? Ja! Jag tog studenten för typ så här ett halvår sedan. Det kan man se på mina ballonger sådär. Så jag är mycket äldre än vad hon är. Jag tog studenten för över 2 år sedan. Otroligt. Det gjorde du inte alls. 1,5, hallå. Nej, men håll kameran älskling, blabba bara, vi måste berätta vad vi ska göra. Och innan, nej. Och jag fick för mig att nu måste jag sluta använda mörk foundation och ta tag i mitt liv och skaffa en bränna på riktigt. Så vi ska åka utomlands, bara för att jag ska matcha min foundation med mig själv. Vad snackar du då? Jag snackar om att mitt ansikte... Kolla här nu, vlogg. Detta är då alltså anledningen till varför Amanda ska åka utomlands. För att, som ni ser, så är your boy Olof mulatt. Och därför ska vi resa utomlands, för vi ska jävlar i det, ta tag i detta nu och resa ifrån detta sketna landet. Vänta, jag har en fråga. Varför är du då brun där nere men inte i ansiktet? Hallå? Ja, varför är jag brun där nere? Alltså på fötterna? Jaha. Den frågan är nog bättre ställd till dig. Otroligt. Kolla kvaliteten. Alltså kvaliteten på det här skiljer verkligen från min andra vlogga med fischa i tjofräsen. Jag tycker jag behöver raka mig. Olle. Det är dags nu, Olle. Förlåt. Vi ska boka en sån här jävla resa till Bulgarien. Och älskling har nått 100 000 på YouTube. Vad händer då? Jävla YouTube. Nej, det var inte det jag menade. Jag tänkte bjuda Olle på en 100K-resa. Vilket är helt sjukt och vilket jag inte tillåter. Exakt. Vad blir det då, Olle? Här ska vi bo. Otroligt. Vi ska åka på en kärlekssemester till Maldiverna. Inte riktigt ännu. Maldiverna, det är där vi ska vara när vi gifter oss. Otroligt. Gullis. En resa till... Visseltofta hade ju inte varit så fel heller. Vad är det? Ja, googla på det. Jag är trött på detta väder med massa snö och tö och allt. Jag vet inte, det är inget tö men det är snö i alla fall. Att det är dags för oss att åka utomlands, vilket jag tycker är en riktigt bra idé. Och jag har skaffat en ny kamera, så jag hoppas ni är glada. Lika glada som jag är. Lägg av. Lägg av. Det var ett tag sedan jag vloggade. Förutom att jag har jätteäckligt och fettigt hår och försökt dölja det med någon form av hästsvans, så är det nu dags för oss att boka ett hotell. Ni får inte glömma att prenumerera för fler resevloggar. Oh my god! Skojar du med mig? Jävla äckel! Alltså, vad fan är det för fel på dig? Är det här ditt sätt att säga tack? Är det här ditt sätt att säga tack? Är det här ditt sätt att säga tack? Kolla mitt hår. Kolla mitt hår. Vem är det? Oh my god! Ja! Oh my god, jävla äckel! Vad fan är det där? Här är dagens bild. Jag menar då Lundgren när jag var liten. Vi har massa olika bilder här inne. Från mig under min period som barn. Oj, jävlar! Jag förstår det där med lukten när jag kommer upp i ditt rum. Det är fan... Här är det som i den här fotbollsbutiken. Upstairs, it's nasty. Bananchips. Aldrig provat. Mm. Ja, nu ska vi boka resa då. Hallå, blir det något eller? Ja men händ något då, gör något då. Åsa! Ja men nu har vi alltså bokat resa och allt. Det känns faktiskt underbart.
ska vi göra nu? Jo, vi ska ju till Taco Bar. Det är inte sponsrat för jag känner att nu måste vi sansa ner oss. Och jag ger inte och jag vill bara ha de här nacho chipsen. Samt med väldigt mycket så här varm smält ost på. Och bara... Om ni kollar på Olles tidigare vloggar när vi träffades väldigt mycket i somras så var vi på ett tacoställe ganska ofta. Oj, det är väldigt stökigt. Vad brukar vi ta på Taco Bar? Nacho Deluxe Grande Blopp. Grande. Varför finns Grande? För att man är hungrig. Om 2 veckor, vad tråkigt. Sådär. Ja, som ett morot. Sådär kommer du se ut om 2 veckor. Nej! När... Vadå, som ett barn? Om 1 vecka så kommer alltså Amanda se ut sådär. Varför det? Varför hon kommer se ut sådär, det är just för att vi har ju... Inte valt just ett barnvänligt hotell, utan det är ett vuxenhotell, men jag som då är en vuxna i sällskapet, jag får ju ta hand om Amanda och jag får ju faktiskt hitta ett ställe där de har lite gungor och lite ruffkanor och sånt här så att Amanda kan få roa sig där medans den vuxna i sällskapet alltså sitter på en solstol med en bira i näven och har det så jävla gott! Alltså, snön gör Sverige så himla vackert. Det är så himla ljust och härligt och mysigt. Vänta nu. Vad vill du? Så det är alltså nu du ska börja gilla Sverige helt plötsligt nu när du har bokat en resa. Ja, det är jätteskoj. Jag är lite dubbelmoral, det vet ju alla. Så att, ful, tjej! Alltså, det är bara vackert när det är snö. Så fort det blir slask, då blir det fult igen. Det ser ut så här. Så ser det ut så här. Himlen ser blå ut i din kamera. Ja, men det är den inte. Så som en sommarkväll. Men det är det igge, för det är iskallt och vi befinner oss i Sveriges rövhål, Stockholm, otroligt. Jag kommer lägga in ett klipp när Olle dissade mig på Tubecom för 2 år sedan. Och i det här klippet är jag jättesöt. Olle, han gör inte en blekaste min utan han bara... fortsätter. Ja, ja. Som att jag är ett spöke och inte existerar. Men det är ju fortfarande han... så. Blopp. Tjena. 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 Det går. Jag har inte hunnit se den ännu, men jag skulle tippa på att den blev bra. Vill du vara med? Nej. Och när jag träffade Olle, vi pratade inte på hela Tubecon. Nej. På grund av att han så fucking dryg. Korrekt ju. Daddy betalar. Så nu kommer det in, alltså det kommer in massa mat här och jag vet inte riktigt, Olle älskling, vad har du beställt? Så det är sån här deluxe, nacho deluxe och sen har vi, ska vi dela på en sån här burrito. Så ska dela på den där lilla tjofräsen och så har vi 2 stycken nacho deluxe, eller? Är det gott? Mm. Är det din favorit? Mm. Är du mätt? Ja, och jag vet mycket väl att det, tanken är inte att jag ska ha denna ansikt utan detta är för att jag ska tvätta mina händer med och det är ingen varmsavett. Men vill man känna sig fräsch så ska man. Och hej då! Alltså, förlåt, vad gör du? Det var ju så skummaste sätt. Tvättar av sminket eller vad? Ditt smink menar jag. Ja, just det. Bort i sminket. Exakt. Fuck the hater. Ska du inte visa en gång till? Fuck you. Det kom lite färg. Din färg. Ja, exakt. Ja, du får ju förklara först. Vad hände igår? Vad hände, Olle? Ja, jag somnade ju... Ja, jag somnade tidigt. 20:35 somnade. Lapp. Jag har ingen batteri. Där gjorde jag bort mig. Men jag tänkte bara säga att jag åkte timmet sen och gymmade rumpa. Och det var mysigt och tråkigt. Och jag ska mina naglar nu. Så får ni se resultatet sen. Ska träffa Jesse också. Otroligt. Vad blek man är. Men det ska vi jävla snart ändå på. Elinor håller på här. In progress. Det var någon... vad ska vi kalla färgen för? Det är typ korallaktig rosa... Ja, precis. Lite koraller. Korallrosa kanske. Korallrosa. Ja. Det kommer nice. Det semesternaglar. Semesternaglar, för jag ska på semester. Så, jag har fixat naglarna nu. Och nu har det börjat snö jättemycket. Fixar dem hos en tjej som heter Nails by jag kan skriva hennes Tärnot. Men hennes Instagram-namn blir Tarnot. Kolla på det här. Alltså de är jättefina, lite Barbie och så typ. Eftersom jag ska åka utomlands så tänkte jag så här, men då vill man ju ha fina, fräscha, lite så här, lite färg liksom. Så att nu ska jag träffa Jasmin och vi ska äta någonstans. Nu måste vi visa naglarna, kolla. Kolla hur fina de är.
Ja, så du måste bara berätta nu. För vi har inte befriat dig. Men vad har vi gjort egentligen? Jag vet inte vad jag ska säga. Vi har kollat på mobilskal. Ja, vi har kollat på mobilskal. Druckit en smoothie. Smoothie. Och vi har ätit buffé. Buffé. Mm. Men, den stora frågan är. Jag ska gå i sneakers? Absolut. Oh my god. Alltså det här är nog förbjudet. Har ni sett sån här? Jag läser mycket skvalltidningar när jag var liten. Det som händer just nu är någonting jag sett i skvallertidningar när jag var liten. Kolla mina under eye. Kolla vad ljus det var. Åh nej. Jag lagt jättemycket puder just under ögonen för jag såg så jäkla trött ut. Det måste vi blända ut. Glöm inte att prenumerera också för att nu ska jag och Ollis åka utomlands. Nu springer han ifrån mig. Vi ska i alla fall åka utomlands så ni får prenumerera för fler vloggar. Fler utomlandsvloggar. Älskar er så mycket. Puss kram.